I denna genomgången ska vi göra uppgiften. Under en 20-årsperiod har Emmas årslön trefaldigats. Då har vi 20 år. Och beräkna den årliga procentuella ökningen med en decimal om vi förutsätter att den var lika stor varje år. Och då har vi förändringsfaktorn som vi måste räkna ut. Förändringsfaktor, har du glömt det kan du backa och kolla på min hemsida Dalles matte. Faktor, det är den vi ska räkna ut. Och eftersom jag vet åren här, då ska jag använda mig av en potensfunktion. Och formelbladet så har vi just potensfunktionen som vi kan ta hjälp av, som jag hänvisar till här nu. Den ska vi använda oss av. Och då vet vi ju inte förändringsfaktorn nu, utan då blir förändringsfaktorn blir x, antal år vet vi. Det är upphöjt till 20. Vi vet också att den ska vara lika med trefaldigas. Vi vet ju inte hur mycket lönen är från början, det kan vi ju kalla y då. Så y gånger x upphöjt till 20 ska vara lika med, om vi börjar, det här är startvärdet på hennes lön, y. Då så ska det vara lika med trefaldigas, det vill säga 3 gånger så mycket. 3y alltså ska det vara lika med. Det här kan vi lösa, nu ska vi lösa x, det vill säga dividera med y, och då måste jag göra det där också på höger sida om likhetstecknet. Och nu så kan jag ju då förkorta bort y på vänster sida, och då har jag x upphöjt till 20 är lika med en 3a. Och för att enbart ha x kvar så tar vi då x lika med 20:e roten ur 3. Det vill säga ett tal gånger sig själv 20 gånger. Som ska vara lika med 3, inte 30. Så 3 ska det vara. Jag vet inte var jag fick 30 ifrån. Antingen slår du så på min räknare. Men jag slår på min räknare. Slår jag 3 upp och nedvänt v, parentes. 1 dividerat med alltid och sen beroende på vad jag har exponenten, och jag har 20 där och lika med. Och det här får jag ungefär lika med 1,056. Och det är ju samma sak som om jag gör det på det sättet som att ta 20:e roten ur 3 på mina räknare. Det här som jag nu har fått fram, 1,056, det är ju samma sak som 105,6%. Men med förändringsfaktor så utgår vi alltid från 100%. Det vill säga nu, så om jag utgår från 100% så säger jag att vi har en ökning med 5,6%. Så förändringsfaktorn är 1,056. Och ökningen är ju då 5,6%.